Långt iväg till fjärran land, där du kan bada vid en solig strand. Det här går inte ihop. Margareta planerade inte att resa någonstans. Men vad säger skattkartan att jag ska härnäst? Dale, Stina Trygg här. Lägesrapport. Dag 7 i radiostudion. Jag ska se på skattkartan för att försöka hitta någon... Men vänta! Åh nej! Taket! Dale? Det verkar som att hela min lagning till taket har blåst bort. Alla pressändningar och plankor. Helt borta. Men hur är det möjligt? Då får jag väl sätta upp ett tält här inne. Slut på diktafonjournal 7 december. Men var har skattkartan tagit vägen? Ja. Så. Jag över till den här Melpomalias julkalender då. Ja. Nu har tåget stannat vid en station och Fred har träffat en ny person i sin kupé. Läkaren. Vem kan det vara? Ja, det får vi se i dagens avsnitt av Julexpressen. God afton. Hur är det? Det är bra. Det har jag svårt att tro. Om allt hade varit bra hade inte jag setat här. Hur kom du ombord? Det är inte så viktigt. Det viktiga är varför du inte har följt instruktionerna. Vad menar du? Det är ingen idé att du försöker lura mig, herr Hoffman. Jag ser när du ljuger. Berätta för mig, vad är det som har hänt? Jag åkte på en kontroll. Jag behövde deklarera lasten och biljetten och... Vänta. Jag måste hinna anteckna allt. Tala långsamt. Min hjärna är långsam. Inte för att jag är korkad, utan för att jag processar så mycket information på samma gång. Ta det en gång till. Långsamt. Jag fick en biljettkontroll och var tvingad att deklarera lasten. Fick inte du speciella transitpapper? Jo, men det var signerat av... Vad hette hon? Cassandra Sosima. Men hon har varit försvunnen väldigt länge nu. Ända sedan kometen slog ner. Hennes signatur är inte giltig längre. Jag sa ju det. Vi måste aktualisera våra papper så de är uppdaterade och aktuella. Jag vet inte hur många gånger jag har påpekat det. Mycket riktigt. Cassandra Sosime försvann efter kometnedslaget, så vi behöver få tag på någon annan signatur vi kan förfalska. Vidare. Konduktören, han gick med på att skippa deklarationen om jag
Visa vad som fanns inuti lasten. Så du visade honom? Ja. Lite grann? Ja. Lite... pyttelite grann? Ja. Nästan så lite grann att du inte visade någonting alls. Exakt. Och hur reagerade han? Han blev märklig. Han började svamla och sprang ut. Och var är han nu? Jag vet inte. Är det bättre här i din kupé? Jag vet inte, Angelica. Det känns som om det är något märkligt här också. Andrew. Jag vet inte vad jag ska säga. Du beter dig konstigt. Jag känner inte igen dig. Det är som om någonting har förändrats med dig. Det var länge sedan vi sågs. Mycket har hänt sedan dess. Ja, jag förstår. Men det är som om saker med dig har förändrats på ett sätt som inte... Vad? Det är svårt att förklara. Försök. Det är som om små subtila saker med dig har förändrats. Jag kan inte förklara det bättre. Man ser det inte direkt. Men om man tänker riktigt intensivt på det, så märker man små saker som inte är som de ska. Som vad? Vissa saker i ditt tal, i ditt utseende och din röst. Och det är bara små variationer. Jag vet inte. Min röst? Ja. Vad är det med den? Jag vet inte. Om man lyssnar riktigt noga så låter det... Men ja, det här låter ju riktigt sjukt. Vad? Det låter som om det är någon annan som försöker att låta som dig. Din röst låter imiterad. Imiterad. Vi har känt varandra väldigt länge nu, Andrew. Och jag minns hur din röst låter. Och det låter som om någonting inte är som det ska. Jag kan inte förklara det bättre. Amy sa att min röst var imiterad. Sa hon något mer? Hon sa att hon måste försvinna igen. Och vad menar hon med det? Jag vet inte. Vad sa du då? Att jag ordnar så att hon försvinner. Vill du det? Vill du att hon försvinner? Nej. Men hon måste. Sa ni något mer? Jag förstår inte våra samtal längre. Det är som om jag inte förstår vad hon säger. Jag hör att det är meningar och ord, men jag förstår inte betydelsen. Hon säger att hon vill veta om jag fortfarande gör det jag gör. Vad är det du gör? Ingenting. Jag förstår inte vad jag håller på med. Jag förstår ingenting av vad som händer. Men jag är inte rädd. Jag förstår inte, men jag reagerar inte heller.
Det är någonting med mitt huvud som inte stämmer, tror jag. Som om någonting trängt in. Något som omdanar tillståndet. Som förvränger världen som jag befinner mig i. Som om jag långsamt försvinner bort. Bort ur andras medvetande. Det är så få människor kvar som vet vem jag är. Vem jag faktiskt är. Alla försvinner. Jag borde känna mer obehag, mer rädsla, mer hjälplöshet. Jag borde känna att det är hopplöst. Men jag känner ingenting. Det är tomt. Jag ser en massa rörliga bilder som spelas upp framför mina ögon. Men jag känner ingenting för något som jag ser eller hör eller känner. Det bara är. Vi måste hjälpa varandra, Andrew. Det går inte annars. Jag vet inte hur vi ska kunna göra det. Men vi måste försöka. Vi kan inte alla försvinna. Nej, men vi behöver inte existera för att finnas till. Jag måste tillbaka till min kupé och packa. Tåget stannar bara 40 minuter vid varje station. Okej. Andrew, det löser sig. Allt löser sig. Hur kan du tro det? Allt har ett slut. Och när allt tar slut, så har allt löst sig. För den som inte existerar mer. Men innan allt tar slut, så måste man få ha roligt. Kom nu, Andrew. Så hinner vi prata lite mer innan jag går av. Människor, vad ska vi göra av er? Jag tror jag måste ta ett allvarligt snack med den här konduktören. Det är inte hälsosamt för människor att uppleva det som är i lasten. Du vet ju hur det är. Du tycker om det. Men personligen förstår jag inte alls vad du ser i den där klumpen. Eller varför överprästinnan vill att du ska föra den till slutdestinationen. Men jag frågar ingenting. Eftersom då kan ingen ha en hållhake på mig. Hemligheten är att jag ändå vet. Oavsett om jag frågar eller inte. Frågan är vad vi ska göra av dig. Jag har mina order. Sandra var väldigt tydlig när hon kontaktade mig. Vad? Samfundet vill att du, vad säger man, tas hand om. Elimineras helt enkelt. Och mina order är att utföra det. Eliminera mig? Ja. Men min utredning här ombord måste bli färdig först innan du tas bort. Så du har en stund att tänka ut en flyktväg. Även om det torde vara omöjligt ombord på ett tåg. Det finns ju inte så många möjligheter att ta dig härifrån. Om jag får komma med en personlig rekommendation skulle jag beställa något gott att äta och dricka. Samfundet bjuder naturligtvis. Och helt enkelt finna dig i att du gjorde vad du kunde. Men att det inte var tillräckligt. Bra försök, men inte tillräckligt, herr Hoffman. Jag tänker inte ge upp. Varför inte? Jag kan inte. Är det dina barn? Din fru? Vad fan vet du om dem? Ingenting. Inte mer än vad du tänker om dem. Du tänker på dem nu. Du tänker väldigt intensivt på dem. Jag kan se det.
Jag kan se dem. Ja, vad härligt. Så, det var allt från dagens avsnitt. Ja, då inväntar vi morgondagens lucka med spänd förväntan. Hur kommer det att gå för Andrew, Fred och de andra? Håll till godo till nästa lucka i Melpomalias julkalender. Ja, ja då så. Ja, men vart är skattkartan? Men vänta. Vad var det? Dale, jag hörde ett mystiskt ljud nu i radiostudion. Jag går för att undersöka det.